Hej, Madeleine Jönsson heter jag. Den 1 januari 2020 blev FN:s barnkonvention svensk lag. Man får börja prata om barnkonventionen. Är detta tilltag att stå upp för barnen? Eller en tacksam fokusförflyttning för vuxna som vill ägna sig åt symbolpolitik istället för att ta tag i reella samhällsproblem? Ja, och det är alltså det som svenska barn vill ha mest av allt. Fred på jorden. Detta reder jag ut i dagens video. Glöm inte att prenumerera på min YouTube-kanal eller följa mig på Facebook. Nu kör vi! Sverige är i princip det land i världen som värnar mest om barn. Vi var det första landet som förbjöd barnaga 1979. Över 50 länder har därefter följt efter. Fantastiskt! Hänsyn till barnets bästa eller beaktande av deras synpunkter finns på fler ställen än du kan föreställa dig i vår inhemska reglering. Exempelvis får barnen på förskolan Kotten uttala sig när en ny detaljplan ska antas i deras område. När planering sker som kommer påverka barn och ungas utemiljöer är det lämpligt att involvera dem i planeringsprocessen genom medborgardialog och samråd. Något motsägelsefullt i detta värnande om barnen kan det dock tyckas vara att vi under decennier ignorerat det för vissa unga med utländsk bakgrund så hämmande och fruktansvärda hedersförtrycket. Eller att vi är för fega att säga ifrån när föräldrar använder barn som spelpjäser i jakten på uppehållstillstånd. Eller att det finns barn i Sverige som trots att de är födda här talar så dålig svenska att det är svårt för dem att klara skolan. FN:s konvention om barns rättigheter, eller barnkonventionen som den kallas i folkmun, innehåller bestämmelser om rättigheter för barn. Sverige ratificerade barnkonventionen 1990, staten och svenska myndigheter har sedan dess en skyldighet att följa den, även om den inte gällt som lag i Sverige. Vi är ju redan bundna att följa barnkonventionen och det kommer vi ju fortsätta att vara även om inte barnkonventionen blir lag. Konventionen är i många delar allmänt hållen och innehåller primärt mål och värdesatser, vilket gör den särskilt olämplig som lagstiftning. Barn har rätt till trygghet och vila. Och alla barn har rätt att tro på vad de vill. Flera remissinstanser har också varit negativa till införandet av barnkonventionen som lag, delvis i anledning av att den just inte är lämplig som lagstiftning. Även lagrådet avstyrkte. Men den 13 juni 2018 röstade, trots kritiken, riksdagens majoritet genom S, V, MP, KD och L för att barnkonventionen skulle bli svensk lag. Centern, SD och Moderaterna röstade nej till regeringens förslag. En märklig paradox gällande att Socialdemokraterna och Vänstern drivit frågan om att göra barnkonventionen till svensk lag är att otydlig lagstiftning, vilket konventionen är, ger domstolarna ytterligare makt genom utökat tolkningsutrymme, vilket Socialdemokraterna och Vänstern är emot i diskussioner gällande utvidgade möjligheter till normprövning för domstolarna. Det är ju här den stora paradoxen kommer då, att det vi har så att säga trätt om i 40 år har handlat om normprövning gentemot grundlag, som ju ändå är en ganska sällsynt företeelse. Men vi har inte alls samma diskussion om den stora maktöverföring som har skett på andra sätt. Och nu är Morgan Johansson trots den här argumentationen redo att göra barnkonventionen till svensk lag och därmed överföra ännu mer makt till domstolarna. Domstolarnas rätt till normprövning har jag gjort en video om tidigare som jag lägger in i beskrivningen för er som ännu inte är bekanta med de här begreppen. Kontentan är att Socialdemokraterna och Vänstern inte är stringenta i sin argumentation. Denna paradox om något visar vilket skolboksexempel på just symbolpolitik barnkonventionen som lag är. Remissinstansen Kammarrätten i Stockholm invände även att det är intresseavvägningar som idag i första hand bygger på politiska överväganden kommer att flyttas över till rättstillämpande myndigheter, till exempel domstolar och socialtjänst. Tidigare ordförande för Högsta domstolen Stefan Lindskog uttalade i en intervju från 2018 att politikerna prioriterar politiska signaler högre än att lagarna ska fungera i juridisk teknisk mening.
Att inte göra barnkonventionen till lag handlar inte om att inte sätta barnet främst. Det handlar om att fundera på vad som är god lagstiftning och vad som inte är det. Som barnombudsmannen redan klargjort, trots att det drivit denna fråga, har ju detta egentligen föga betydelse eftersom Sverige redan sedan 30 år är bunden av konventionen. Vissa förändringar kommer det dock innebära, vilket professor i offentlig rätt Titti Mattsson redogör för. Om det kan till exempel röra när man går in på kommunhuset att man som barn också ska kunna förstå vad det står på skyltar. Man kanske inte kan läsa ännu, man kanske behöver ha figurer istället. Den stora vinstlotten i detta drar dock inte barnen. Den drar de drivande partiernas kommunikationsavdelningar som kan instruera sina politiker att i TV framföra. Vi är mycket stolta och glada över att vi inför barnkonventionen som svensk lag. Vi står upp för barnen, till skillnad från Centern, Moderaterna och Sverigedemokraterna som röstade emot förslaget och således också är emot våra barn. Vi däremot röstade för barnen. Barnen, det är vår framtid. Alternativet till att göra barnkonventionen till lag är exempelvis att gå in med specifik lagstiftning där man ser luckor kring barns rättigheter. Problemet med den åtgärden är att presskonferensen låtit så här. Vi har infört en kompletterande bestämmelse i kommunallagen som fastslår att kommuner är skyldiga att med helst roliga, tecknade gummor, gubbar och hens illustrera skyltar i de offentliga lokalerna så att våra unga upplever de gemensamma miljöerna som lustfyllda och inkluderande. Detta till en ynka kostnad om triljoners miljoner filibaber som du som skattebetalare kanske kan tycka borde gått till rättsväsende och sjukvård men som nu satsas på att en treåring via kommunhusets entré ska kunna orientera sig till stadsbyggnadskontoret. Tack som tog dig tid att titta och lyssna. Madeleine Jönsson heter jag. Ibland måste man få raljera lite över vad som pågår i vårt avlånga land. Dela gärna filmen med dina vänner, prenumerera gärna på kanalen och dela med dig av frågor och kommentarer i kommentarsfältet. Gott nytt år!